Ja, är jag tillbaks nu? Jag är tillbaks efter ett år på YouTube. Nej, men vi får se. Jag hoppas att det blir så. Eller det ska bli så, för nu har jag hittat en klippare. Och målet är i alla fall 2 videos här i månaden. Men jag har jättebråttom nu. Jag ska på ett frukostevent. Och sedan till mitt nya kontor som ni ska få hänga med på. Det är det. Nu ska jag och Selma springa iväg. Gud, det har hänt så mycket sen sist jag youtubade. Men ni får helt enkelt hänga med och så får jag berätta under dagen. Nu är jag på väg till ett morgonevent. Lite sen som vanligt. Med Selma. Sommarregn. Dansa på betongen. Discoljus. Och nattens alla sorger. Felicia. Ikväll är det vi. Här går jag med Eleanor, diskuterar att jag är lite ovan med att vlogga. Alltså förr gick jag alltid runt med en kamera så här. Eller alltid, så många vloggar jag inte in. Nej, jag förstår inte hur du vågar. Jag hade aldrig vågat göra det här. Jag vågar nu när jag går med dig, så då måste jag passa på. Jag blir annars en jävligt uppklädd. Du får skydda mig om andra människor kommer här och stirrar. Nu är vi på väg in till stan. Jag ska till kontoret och... Jag ska iväg på 2 möten. Jag tänkte säga om vad, men det får jag inte. Så lurig, jobbig influencer. Oj, kan du säga till mig sen? Det kan absolut jag, så vet jag det. Ja, men Eleanor känner ni ju till, för att jag gjorde en sån här en preggosbekännelse med henne. Okej, nu kör vi nästan spegel. Jag är så taggad på de här grovaste frågorna. Okej. Okay. Oh my god. Åh, ska inte vi göra nu en eftervideo på det? Jo, det kan vi göra. Saker man aldrig vågar fråga en förälder. Absolut. Vad har du för frågor då? Du måste köra sådana riktiga ordentliga frågor. Ja, men det ska jag göra. Gud, nu får jag kramp i armen. Okej, vi hörs sen när jag är framme på kontoret. Forever young. Gå med mig ut i natten. Det blev ett spontanbesök på Myronas. Jag har mat ut på slin. Så att säga, kolla in den här. Och den här samlar jag på. Fin. Jag kommer inte uttala det, för det är engelska. Gud, den var jättefin. Och jag tänker grejer till min do it yourself-serie. Stan i vår, trots alla år. Vi är vackrast efter 2. Förlåter du mig? Nej, men jag ska börja med en do it yourself-serie. Och nu har jag hittat ett material som heter Paper Mache. Jag tror det uttalas så. Och det är liksom papper. Och jag hade då tänkt göra en sån här. Så jag tänkte en video i månaden där jag släpper en do it yourself video. Idag ska jag faktiskt åka och köpa material till det här. Finns inte Panduro Hobby här någonstans? Och här sitter jag då på mitt nya kontor i Stockholm. Okej, Panduro Hobby. Det finns på Kungsgatan, jag gick ju där idag men såg inte den. Då måste jag gå förbi. Så jag tänkte gå och köpa material där sen. Och sen nästa video ska ni få se när jag gör en sån här. Eller så ska jag göra en vas. Eller så gör jag båda. Fast jag borde börja med den som är lättast så jag inte misslyckas. Och jag har sett den här vasen på artilleriet och velat köpa. Men den har känts väldigt dyr. Så nu kan jag göra det själv för typ 200 spänn. Eller 100 spänn. We'll be right back.
Okej, hörni, klockan är 9:30 på kvällen och det har ju hänt en hel del sen vi snackade sist. När jag gick från kontoret så hade jag tänkt att gå till Panduro Hobby och handla grejer till ett do it yourself projekt. Jag tänkte spela in till YouTube, men jag fick så här, nej men gud vad jag är sugen på att träna. Och det händer inte allt för ofta att man faktiskt är sugen på det. Så då tänkte jag ta tillfället i akt och boka in ett pass som fanns. Så då skyndade jag mig hem och 5:30 var jag och tränade. Jag tränade på ett ställe som heter Kallhagen i Stockholm och har gjort det i flera år. Så jag körde alltså rätt hårt styrkepass där. Och alltså jag var fylld med så mycket energi för jag var så taggad på det här passet. Och sen när jag kom hem så tog jag en dusch och sen fick ni se mig en sallad. Så åt jag min lax och potatis som jag äter väldigt ofta. Jag har en hel del magproblem så jag äter alltså vid en speciell kostdiet som heter FODMAP. Så jag får äta alltså väldigt begränsat. Det är därför jag typ äter samma mat på veckodagarna. För att det är så enkelt så bara gör jag matlådor och värmer upp dem och gör en sallad till. Sen har vi kollat på Älskar, älskar inte som finns på Discovery. Och alltså den serien, den är helt sjuk. Alltså vissa par är ju sinnessjuka. Det är alltså svenska personer som dejtar någon från ett annat land. Och många då gifter sig väldigt snabbt. Det är ett par jag älskar, Tana Van heter hon. Och Mattias kanske han heter. Och de har träffats i Thailand, alltså de är världens finaste par. Men nu är det något nytt par där en 50-årig kvinna ska då gifta sig med en 30-årig man som aldrig har kramat en tjej tidigare. Och alltså det här avsnittet, ni måste titta på det. Det är så... Nej men jag dog av skratt, jag och Max, min kille. Så jag har varit ute och gått med Selma en kvällsrunda. Och nu tänkte jag föna mitt hår. Jag måste göra det för att det ska hålla sig fräscht. Så det jag gör är att föna till det lite. Och jag har ju en sån där Dyson. Men ni kan få se hur jag enkelt fönar det. Och det gör jag med den här rundborsten. Så kan ni få se hur det går till. Men jag ska göra en bättre video någon dag när jag stylar hela håret, alltså med de här som snurrar runt. Det jag brukar göra är att föna med denna och runda till topparna. Så gör jag typ 3 lockor på högsta håret. Eller högsta håret i yttersta laget, sen kan man ut. Det blir väldigt fint. Och blir perfekt i morgondagen också. Ska ni få se hur jag gör. Alltså det är väldigt många som frågar mig på Instagram hur jag stylar mitt hår. Jag gillar ju att göra det så här, så det ser ut som en nyfönad look. Vilket det också blir. Jag har lite kortare hår men jag sprayar i så här så att det blir alltså ganska blött ändå. Alltså jag har väldigt mycket hår. Jag sitter och ser det nu. Det blir rätt platt så jag vill gärna ha mycket saltvattenspray, gärna mousse i håret. Allt som gör att det blir extra fluffigt. Jag kanske ska visa. Den här moussen använder jag nu. Och den här saltvattensprayen. Jag älskar ju att lägga lite mousse i hårbotten bara. Så jag gör, och kanske lite ut på längderna. För att det ska hålla lite bättre. Alltså grejen är när jag, efter jag har skaffat den här Dyson. Så om jag stylar det på kvällen. När det är nyduschat. Men det kan hålla sig fräscht i 5 dagar typ. Det är helt sinnessjukt. Så det är viktigt med efterstylingen. Okej, men då börjar jag. Ska ni få se hur jag gör. Okej, nu är det ju färdigfönat. Så lite härligt. Väldigt volymigt och nice. Men det jag brukar göra som sista grej nu. Gud, jag blir helt varm av det här. Är att locka till med denna som sagt. Och det är bara alltså, några få stycken. Jag vill inte ha det för curly. Och då gör jag ju så här. Det här är liksom väldigt enkelt
att göra det här. Det brukar typ ta 10 minuter, det tar det väl 20 bara för att jag filmar allting. Men när jag gör så här då håller mitt hår sig väldigt fräscht länge. Men nu är det dags för mig att gå och lägga mig. Min kille ligger och väntar på mig, vi ska titta på någon serie eller någonting. Och jag hoppas att ni har tyckt det var kul att hänga med mig idag. Så får vi se vad det här leder. Men målet är ju att börja uppdatera YouTube mer regelbundet. Dels för att jag tycker det är kul. Men främst för att ni verkar tycka det är jättekul. Men det är bra liksom med rörligt material. Och jag tror jag kan få ut mycket om vem jag är och vad jag håller på med här. Och mycket inredning och do it yourself, jag är helt inne i det. Jag har väl snackat om det typ 20 gånger i den här vloggen. Glöm inte att gilla, så jag vet att ja, men ni uppskattar att jag uppdaterar här. Och kommentera gärna videon vad ni vill se i min kanal framöver. Puss på er!